Jag heter Sara Larsson och vad kul att ni väljer att kolla på den här videon med moi. Om man kan supporta en kvinna så ska man definitivt göra det. Och jag menar, vi har liksom aldrig haft en kvinnlig premiärminister heller. Och då känner man så här, jaha, ska man backa kvinnor då för att de är kvinnor och inte för att de är bra? Ja, jag tycker det. Hej, jag heter Olivia Gatoa. Jag har faktiskt den här tatueringen här, nu ser man inte riktigt. Men som är två kvinnokroppar som håller varandra om ryggen. För att jag tycker tjejer, vi kvinnor, ska göra det. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och då hur många män har suttit i makten och varit skitdåliga? Hur många som helst. Då kan väl en skitdålig kvinna få sitta där istället? Nej, men skönhetsidealen idag, om man jämför med hur världen ser ut, är ju... Det är ju pinsamt. De tidningarna jag läser och de personerna jag följer på Instagram och på Twitter och så är väldigt inspirerande och försöker att inkludera så många som möjligt. Jag känner att det har blivit som en new wave av det här. Sen kan det ju bli lite så uppenbart i vissa kampanjer så här: okej, okay, there's your token Muslim girl liksom. Jag menar. Personligen så känner jag att media är väl lite ett skämt när det kommer till liksom att visa hur människor ser ut, hur alla människor ser ut. Jag menar, ja, jag tycker många säger att så här, nej men nu ska vi ta in plus size och eller vi ska liksom ha, ja men vi ska ha plus size, men sen så bara okej, okay, aha, hon har lite mer rumpa än de andra tjejerna, men that's it liksom. Jag menar, medie och reklam, det handlar ju såklart om att sälja, det är väl det som är grejen. Det är därför det är så paradoxalt. Jag menar, man öppnar en tidning eller man läser ett inlägg någonstans om älskar dig själv, du är fin som du är, och sen så i nästa så är det så här: åh, nya Venus shaving cream, du ska inte ha hår någonstans på kroppen, och sen så här naturlig skönhet på nästa sida, fast det är så här, men du har ju smink på dig. Alltså, du vet. Jag hade verkligen velat ha väldigt, ja men mångkulturellt. Jag hade velat ha många olika typer av kroppar. Olika åldrar hade jag velat visa. Jag hade ja men stilar, olika typer av smink och skönhets liksom fix. Mm. Jag tycker absolut inte att det är fel att ha en bred grupp av folk som har olika etniciteter eller olika kroppsstorlekar och så. Även om det är kommersiellt syfte, för att man obviously vill sälja saker. Hellre det än att det bara är alla som ser likadan ut och att de fortfarande vill sälja saker. Men det är väl samma mål. Vi finns. Bara den grejen, så här, vi existerar och vi får synas.